Rumblejack, är det här någonstans? Det är vad jag och Tommy. Jag behöver lite hjälp, förstår du. God afton, gott folk. Och gott och varmt. Välkomna till en ny alldeles brillande video på kanalen. Nu måste du lyssna vad de säger. A beautiful romantic beach where you can relax all day long. Ni hör? A vibrant city with some amazing architecture. Det är perfekt! Jag behöver semester! Jag vill till den här ön! Book now and get 10% off. Om vi bokar nu får vi 10% off! Det här måste vi köra på! Är det där jag? Islander! Okidoki! Jag hänger med, controls! Jag är med på noterna! Ja, start game! Så tydligen ska vi vara på en liten paradisö. Vi har det jävligt gött. Jag vet inte mer vad som händer. Varför en hotdog här? Buy a hotdog. Okej, vi ska gå och köpa en hotdog. Gud vad trevligt. Kolla, här hänger det några snubbar. Tjena, tjena. Jag vill inte störa dig och så, men bara så du vet, det är jäkligt smart att ha på sig lite solskyddskräm innan man går och lägger sig så här i solen. Du, eller? Är du död? Är du död, mannen? Mannen, är du död? Varför står jag i ditt knä för? Det var jättekonstigt. Kan jag lägga mig ner? Säg att jag kan lägga mig ner. Jag vill chilla här. Kan inte en Tommy få chilla när han vill chilla? Herregud. Och du såg likadant ut som han där borta. Är ni typ tvillingar eller någonting? Det är inget fel att vara tvillingar. Men jag bara undrar. Okej, bra. Buy a hotdog står i alla fall. Så det är väl det som är vårt första uppdrag. Att vi ska hitta, eller att vi ska köpa en hotdog. Oh, en kokosnöt. Vad kan jag göra med den? Ingenting. Det verkar inte som att jag kan göra särskilt mycket i det här spelet. Förutom att köpa en hotdog just nu. Aloha Beach. Okej, är vi i Hawaii? Var det så? Det kanske till och med stod där i början. Vi går inte och kollar här lite grann. Ska du verkligen sitta här i skuggan när du är på så fint ställe, va? Du borde egentligen gå ut och suga in solen och dess energi, eller hur? Säger jag och sitter i ett kolsvart rum här. Ja. Åh, där har vi en hotdog stand! Perfekt! Då gör vi så, då går vi fram och så köper vi en hotdog. Så kanske vi har klarat av hela spelet. Boom. Press space. Ska vi se vad som händer? Hey dude! Frito 50. Ja, absolut, jag köper den. Absolut, boom. Oh, I see you lost your money. Ja, just det, jag tappade mina pengar. Mina pengar är borta, det är någon som snodde mina pengar. Precis, jag kan köpa. Ice cream shop. They surely got the chop for you. Ah, okej, okay. Så vi ville ha en hotdog. Men vi har inga pengar för den har blivit stulna. Säger vi. Så då ska vi gå till en ice cream shop. Alltså en glassbutik. Och där kanske vi kan jobba så vi får ihop pengar. Okej. Vänta här nu. Nu fick vi upp någonting här. Inventory, vi har 0 kronor av 3,50. Men det är 3,50 man behöver för att då tydligen köpa en hotdog. Och här står det kalorier också. Går de ner när vi springer? No! Okej, okay, så kalorierna går ner. Man kanske dör, jag antar att vi dör om kalorierna går ner till 0. Kan vi ta båten här? Ja, vi tar båten, hoppa ner i vattnet. Det kan vi inte heller göra. Då gör vi så att vi ska leta upp den här ice cream shoppen. Den här glassbutiken. Och förhoppningsvis så har de ett jobb åt oss. Men frågan är vart den här glassbutiken ligger. Det hade ju varit fördel att veta vart den är. Hejsan, kan du berätta för mig vart den här glassbutiken ligger? Nej, det kan du inte, nej. Okej, okay, bra. Det var trevligt att träffas i alla fall, trots att du inte sa så mycket. Jävla skummisar. Oh, okej, okay, där är en skylt med en pil som pekar åt där ligger glassbutiken. Fantastiskt, fantastiskt. Är det här glassbutiken? Den lilla glassbutiken. Hello, Amici. Amici. Want some ice cream? Ja, absolut. Nej, jag vill inte ha ice cream. Jag vill jobba för dig. Oh, you'd like to get some money. Exakt, det är det. Bring me some coconuts. My cocoa ice cream is running out. Okej. Okay. Go to the Aloha Beach. Here is my cocoa collector 3000. Ooh, nice. Space to spool the cocoa collector up. Then so run through the coconuts. Okej. Okay. All right. Go to the Aloha Beach. Jag hänger med. Coco Collector 3000. Så vi ska tillbaka nu till Aloha Beach. Det var det som var där borta. Och då ska vi samla in lite kokosnötter. För kokosnötterna ska vi använda till att göra glass. Så det är vårt första uppdrag i det här jobbet som glassförsäljare. Okej. Det är det vi ska göra. Nu ska vi se här. Kan vi göra någonting? Ah. Nej. Okej. Okej. Hej herr krabba, kan du berätta för mig hur man använder den här maskinen? Jag är lite förvirrad. Au. Okej, jag förlorar kalorier när de här krabborna springer fram på mig. Men hur fan ska jag suga upp dem här då?
Ska vi se. Ah! Ska vi se. Så! Jädran så bra! Ouch, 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 ouch. Vi har bara 200 kalorier kvar. Bara 2000 kalorier har vi. Så, perfekt, har vi samlat upp dem. Vi behöver en kokosnöt till, förstår ni. Åh, det var väl den som låg där borta då. De här rackarns krabborna är svåra att se när de kommer under sanden. Ja, jag tror det är den där borta vi ska ta. Det är nog den sista kokosnöten. Och sen kan vi springa tillbaks. Så! Nu gäller det att vi springer tillbaks. För som sagt, vi får inte... Vår kalorimätare får inte gå ner till noll. För då är vi döda, antar jag. Frågan är om den här gubben blir smalare och smalare ju mindre kalorier han har kvar. Ja, nu har jag fixat det här nu. En dollar, okej. Okay. Jag behöver faktiskt 3,50. Diego's Pizza. More cash. Ah, Diego's Pizza, de behöver också någon som hjälper dem. Men då är frågan, vart är Diego's Pizza? Där, där har... Åh, nej, hur kom vi dit? Aha. Det skulle ju underlätta lite grann det här spelet om man hela tiden visste... Åh, nej. Om man visste vart allting låg, så att säga. Hej, är det du som är Diego? Aloha. I've heard you're looking for money on this island. Ja, jag behöver pengar så jag kan köpa en hotdog. Det är lite konstigt, men så är det. I've got a special chop for you. Ooh. Go into the Rumble Jungle and bring me a pineapple from Rumble Jack. Okej, pineapple vill han ha. Tourists eat pineapple pizza like crazy. Watch out, he's there 50 cents in advance. Okej, okay. All right, vi fick 50 cent. Han ville att vi skulle gå till Rumble Jack. Vart är Rumble Jack någonstans? Och hämta en pineapple. Kan det vara upp hitåt någonstans? Vi går lite och kollar. Rumble Jungle. Det måste ju vara där det är. Då går vi upp dit. För vi ska hämta en pineapple. Det är en ananasare vi ska hitta. Och med den ananasen ska vi ge till den här pizzabagaren. Så att han kan göra ananaspizzor. Get a pineapple from Rumble Jack. Okej. Okay. Rumble Jack. Är det här någonstans? Leva jag tog med. Jag behöver lite hjälp, förstår du. Okej, okay, det där måste vara Rumble Jack. Vänta, kan jag ta den här? Nej, det kan jag inte göra. Okej, jag antar att jag måste gå och prata med Rumble Jack först. Eller? Ah, jag bränner en massa kalorier i onödan. You surely wanna have a pineapple from me, don't you? Jajamän. I never give anyone anything for free. Åh nej, då vill han att jag gör någonting förmodligen. But we can bargain. I lost my beloved parrot somewhere in the jungle. Ah. Bring him back and you'll get your stupid pineapple. Men fan också. För att vi ska få vår ananas så vill han ha sin parrot. Vad är det? Det är en, vad heter det på svenska? En sån som sitter på piraters axlar. En Sonja. Papegoja. Där är en papegoja. Perfekt. Nej, kom tillbaka. Nej, fly hit. Okej. Jag är smartare än dig. Jag tar den här vägen. Ha, lol, för fan vad jag äger det. Åh, nej. Åh nej. Ta den då! Så. Visst tog vi den nu, va? Ah, bra. Okej, vi har 1400 kalorier kvar. Jag hoppas att det här kommer gå vägen. Vi vill inte få slut på kalorier. Thank you so much. Ingen fara. Here's a pineapple. Tack så mycket, då har vi en pineapple. Du kan alltså springa tillbaks till... Åh nej, det är så svårt att gå förbi de här. Man fastnar. Springa tillbaks till den här pizzabagaren, ge hans ananas. Och då får vi förmodligen ett nytt uppdrag som vi ska göra. Om inte han ger mig jättebra betalt. Typ 3 dollar. Kan jag hoppa ner här? Ooh, det där var bra. Det gick det fortare. Jajamän. Slösar vi mindre kalorier. Thanks, dear friend. Here's your payoff. Oh, hur mycket får vi? Oh, 3,50! Nu kan vi gå och köpa en hotdog. Oj, nu går det ju mycket fortare. Den här kalorimätaren går mycket fortare ner nu. Okej, vi skyndar oss. Buy your damn hotdog. Det ska vi klara av. Jag vill ha hotdog. Senare, Gregor. Jag ska köpa en hotdog, förstår du? Vi svarar åt det här håller det var, va? Jag tror att det var det. Jag hoppas att det var det. Annars kommer jag inte klara av det här, kanske. Vi får se. Här är hotdog stand. Ska jag trycka på någonting här? Okej. Okay. Är det något jag missat eller vad är det som händer här? Ah! Your high score is 12-14. Okej, okay, dokie mina vänner.
Jag tror att du klarar av spelet. Here's my last hot dog. Oh. You can have a drink for free if you want. Nej, vad snäll du är. Kolla vad glad jag är. Vi klarar av spelet. Lyckan är total när jag får sätta mina mjuka läppar mot denna hotdog. Åh, så fantastiskt. Det här var faktiskt ett väldigt intressant spel. Väldigt kul spel. Jag gillade också den grafiska designen. Boom, tumme upp på det. Tryck här nere ifall du skulle vilja se en annan video på kanal. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er nu och tjing tjong!